som sagt, vill ni ansöka till den här servern som jag har, så gör ni det i länken som finns i beskrivningen. Den här servern kommer jag ha igång vissa tider på dagarna, då ni kan vara inne på den här servern och bygga helt enkelt. Som sagt, jag har byggt väldigt mycket på den här servern. Jag har byggt hus, jag har byggt en tågstation. Jag måste ändra om O-et och R-et där. Göteborg ska det här föreställa. Som här inne till exempel. Här är en tågstation som jag har byggt. Som jag ändå är jävligt nöjd med. Och sen har vi ju också... Vilka spelare för Frölunda? Ja, ni hör vad jag säger nu, men skitsamma. Ni vet att Frölunda spelar i Skandinavium i Göteborg. Här har vi Skandinavium. FHC Frölunda Hockey Club. Ni ser hockeyarenan jag har byggt. Den är jag jävligt nöjd med. Är också något. Så ni kan ju komma in och göra. Ska bygga en fotbollsplan här framöver. Här har vi och polisstation. Här har vi sjukhuset. Här inne är ambulansstation där ambulansen åker in med patienterna. Och ja. Så det finns mycket ni kan göra i den här lobbyn. Här har vi också McDonald's. Tiderna för den här så kallade lobbyn finns i min Discord, i en ny Discord-server som här framöver ska finnas för de som har tillgång till lobbyn såklart och sånt. Och ja, ni ser också tiderna till när den här servern finns, att tiden för den här servern finns att spela. Sen om det kommer något undantag så kommer det då stå i den chatten. Men ansöker ni om att vara med här så skriver ni enkäten och skickar den till mig. Den kommer finnas här framöver och ja. Men i alla fall, som sagt, vill ni vara i den här lobben så fyll i enkäten som finns i beskrivningen. Det var allt jag hade att säga för idag. Vi hörs imorgon. Ha det bra och... Hej då.